Vi har inte ändrat någonting på den. Och den har funkat förut. Det kan vara så att jag har gjort någon ändring i min GoXLR dock. Se om vi kommer längre i det här racet än vi gjorde förra. Förra racet så kom vi till mellan kurva 2 och 3. Fast nej, det ska den inte göra. Anyways. Fan vad de startade nära våra GTP här. Det var väldigt onödigt. Han kunde ha väntat lite grann, känner jag. Se när de sticker. Okay, get ready. De sticker nu. Go. Åh nej, det är Dallara. What are you doing, Alantico? Come on. Åh, här smäller det. Nej, men sluta! Vad fan gör han? Och så har jag wheel damage igen. Alltså på riktigt. Ja, men det är helt otroligt. Varför bromsar han och... Yellow flag. Watch out. There's an incident in International Horseshoe. Forget about the start. Find your rhythm, mate. Ja, jag ska in och pitta. Ja, det är Ford motor i den, det är det. Det jävligaste är att jag kan inte fuela nu. Why didn't we leave the gas to the GTG? Come on, man. I was thinking exactly the same thing, mate. Men, vart ska du? Oh my god, I forgot to switch off my trolley setup. Right. Det blir att pitta nu och få se hur lång tid det tar. 6-7 minuter så jag tror minst. Pit lane speed limit is 88 kilometers per hour. 100 meters. We think we'll need to stop again. 50 meters. Och så kör jag för långt. Nej då, det gjorde jag inte alls. Okej. 6 minuter. One eternity later. Nu så! Ut på banan igen! Approaching. Watch your mirrors. Blue flag. Men kör då. Jag är ju ner ett varv på dig. Fortsätter du vara långsam så kommer jag köra om dig, bara så att du vet. Kör vi! Jag har en liten lucka nu till... Nästa paket med bilar, det är ju GT3.
Oj. Tar vi en off track på det också då. Ciao. Inte särskilt snabb känns det som. Okay, Thomas, double chances here. Let's make sure we can take them. B9. Oj, nej men nu får jag skärpa mig faktiskt. Adeo, you are idiot! Vi är arga på varandra. Okay. Jag tror jag fick en slowdown. Han har varit så väldans långsam där helt plötsligt. Blue flag. That last lap was a 2.5. Kör vi ifrån honom helt enkelt. Jag växlar ordentligt så. Det gör jag ju inte. Jag är så dum. Kör för fan Britt-Marie, jajamän. Jag försöker ju, men jag har haft så jävla otur med starterna idag. Fastest lap. Jag var involverad i 2 krockar med typ 6 minuters damage båda starterna. Jättekul är det. Ja, det var väl så här att de snurrade precis framför mig och hade inte möjlighet att komma undan. Och sista gången på det här racet, då kom vi första kurvan inför första där, ja, innan den ens nyper till. Då är det 2 som kör ihop. Jag bromsar. Är på väg att undvika honom. Men det är bara det att han håller inte bromsarna, så han rullar rakt ut på mig.
Jag förstår hur han tänker, för han vill rulla av banan så att säga. Men han kan ju inte göra det liksom när det kommer folk bakom liksom. Det är jättedumt. Så vi har lite catch up att göra här nu. Väldigt mycket catch up kan vi säga. ¿Quieres pasar, Mario? Men det som du säger, det är jävligt onödigt. På YouTube-streamen kan du ju skrubba tillbaka och kolla hur det såg ut. Det känns ju som att jag tar in på de framför i alla fall. Då kommer första GTP:n också. Blue flag. That was a 137.72. You're being caught by the faster class cars. Lower class car ahead. Och jag vill inte ha den här nissen här. Blue flag. Och vad? Vad är jävla blue flag nu? Vad fan, en Merca bakom mig som är 2,5 sekunder efter och är en GT3. Times are pretty consistent. Slow car ahead. This guy's racing us for position. He won't get a blue flag. P9. P9 är ett varv bakom Lopez. Och jag hatar när de ska köra om där, eller när de kommer där och ska köra om, för att man ser inte Apex, så man ser inte vart man ska svänga in. Då blir det läskigt.
lätt att över gå för djupt. Alldeles för djupt. All right, Thomas. There's a faster car approaching. Det var ganska väntat att det skulle komma en faster car snart. Bro, you just drive like I'm not fucking there, honestly. Oj, det var ju fan min klasskamrat där på så här. Plocka, han kör sönder hans bil. Göra som han gjorde mot mig igår på sista varvet. Jaga en ur, vad heter det, busstopp. Så visa att jag ska köra om han på utsidan i långa, långa vänster. Blue flag. Då tycker han att han ska squeeza mig där mot väggen. Var ska vi tro att den här dyker då i nästa? We think about 19 minutes of fuel remaining. Jag vet inte vad han höll på med där. Han hade hur mycket plats som helst. Jag får inte upp farten heller för att 37 varv liksom. Ja, det såg ut som det. Thank you for the slipstream. There's a faster class car approaching. The track temperature is falling. It's now 45 Celsius. Jag har 10 varv kvar innan jag behöver dra bränsle i alla fall. There's a faster car approaching. You're coming upon some slower cars. These guys are busy fighting. They might not notice you. Ska du tanka för 3 varv? Ja, jag lär väl behöva det. Jag kan inte fuel-savea så mycket. Blue flag. Tyvärr. That's 20 minutes to go. Blue flag. Jag var ju tvungen att repara liksom så att det blir så då.
Jag behöver tanka i typ 8 liter soppa. Okay, Thomas, you've used half your fuel. Blue flag. Ja, det är bråttom, man. Helvete vad han skulle vara. Fan, du är ett varv kvar, 2 va? Går inga 8 liter per varv eller? There's a faster class car approaching. You're approaching some slower cars. These guys are fighting for position. Blue flag. Ja, men den... Ja, vi får se. Blue flag. Fan vad han inte vill att jag ska ha tow, fast jag ligger typ ett varv efter också. Incident in, turn 5, blue flag. You pass beneath me, give yourself a float out, and then you attempt to land. You are just... The greatest race I've ever seen. You are literally air defense. Shut the fuck up. Slower car ahead. This guy's their class leader. When you're that slow, you probably shouldn't go through the bus stop. Det känns som att jag är snabbare än den här killen framför i alla fall. James Rush. Inte mycket, men lite grann. På vissa ställen i alla fall. De är glada på varandra i chatten i alla fall, hör man ju. Eller läser man ju också. You've just done a 139.38. What is brake holding? I wouldn't fucking know. Right. Report me, you're the one that tried to intent wreck me, dog. Watch the replay, I wish you would agree with me. De låter som de är lite arga på varandra. Yeah, so you serve the slowdown, not on the line that I'm on. You move from the top of the track to the bottom to block. That is your fault. Och nu får han en dålig entry här. Yeah, I move to avoid you if you're breaking. I don't know how hard that is to understand. Okay, Thomas. Incident in. Bus stop. Många varv är kvar, 7. Fortfarande P9.
två varv efter han som är P8. Det kommer ju inte gå. I think P3 has gone off in turn 1. Det är fan jobbigt när man ligger bakom någon som kör fel. Det är så lätt att följa efter dem. Är det där våran klassledare? Det är helt sinnes ju. Sinnes. Blue flag. Här kommer dyka i nästa hornår. Okay, Thomas, you've got 10 minutes of fuel remaining. Åh! Jag tappar ju på deras varvningar hela tiden. Ja, de ska pitta. Åh, det där kommer gå åt helvete! Oj, oj, oj! Blue flag. Åh! Vad gör han? Fy fan! We think P2 has gone off in International Horseshoe. Slower class car ahead. Antonio, wait for me, please. Helt sinnes. Men såg du det där som hände på i pit entry? Han höll fan på att mörda mig där han. Helt jävla vansinnigt. 10 minutes left. 10 minutes to go. Galen jävel. This is less than optimal. Oh, tack. I know. Jag tror att han ska in i pit. Nej. Ska
skulle han tydligen inte längre då. Nej, okej. Det är det i min klass ju. Som är så pass mycket snabbare. Helt sinnes var det farligt det där i alla fall på pit exit. Eller pit exit. Hur långt har vi kvar? Vi har 3 varv kvar. Som det ser ut just nu, minus 29 i-rating. Coming up on a slower class car. Ja, men vad? Det är bra att ligga mitt i banan så här. Inte visa vart man vill. We think P3 has binned it in International Horseshoe. Yellow flag. Undrar om det var så att Rush och den andra killen var ihop lite grann där. Eller Toranzo, jag vet inte. Så att jag läste chatten så jag... Bubba Kungen, tack så fan för follow, välkommen. Kom in i ett race där vi har verkligen haft viss flyt hela tiden. Come on, man. Faster cars approaching. Yellow flag, keep your wits about you, mate. Blue flag. Ja, Caddyn, kom nu. Blue flag. Aye, man. Okay, Thomas, we've just cut the track. You'll need to give back the time gained. 5 minutes to go, 5 minutes left. Flag.
We're running on fumes, mate. Hit this lap, in this lap. Eighth place. There's a faster class car behind. Pittar vi in den här gången då? Blue flag. The car behind's a faster class. You're coming up on a slower car. Nej, jag ska komma ihåg det. 16 seconds. Okay, Thomas, very little fuel left. Hit this lap, in this lap. Two liters remaining. What's your speed limit in the pits? Okay, we'll fill you to the end. 100 meters. 50 meters. Oh, fuck! Jag såg dem inte. Cheers, mate! Det där är ju så jävla... Åh, det här racen var ju så dåligt ändå, men... Ja, jag har kommit ihåg i alla fall att fixa. Men jag hatar när folk inte kör i fast lane in i pit. Jag körde ju så att jag såg inte min gubbe. There's a car approaching. Don't cross the white line. Watch your mirrors. Just 2 minutes left. 2 minutes to go. Två varv får jag köra. Typiskt. Sorry Mario, that guy sent it on me, I had no way to go. Kid, skickar du den där? Om du är här. Eller så dags. The track temperature's decreasing. Thank you. Tack ju Svenne. Right, sista varvet. P9, last lap. Minutes of fuel remaining. 5 minutes. Hur är läget med Svenne då? Är det bra? Diga. Diga part en lakitan. Nya servern är uppe redan. Det blir jag hoppa in direkt.
Minus 29 då. Om ingenting oförutsett inträffar nu. Det är vad det är. Kommer 35 minuters varv efter det här nu. Eller 30, inte 35 minuters varv. D9. Okay, we're done. All right.